3 4 0 2 en integral skrivs jag skriver det så här 2 till 5 och sen finns en funktion där 3 till och därmed 1 dt. Frågan är vilken är den undre integrationsgränsen? Så i A här så har vi undre. Då pratar vi om den, så har vi 2. B, den övre, då pratar vi om den här, så har vi 5. C, integrationsvariabeln, det är det t vi pratar om. Inte x. Och integranden. Integranden har vi 3t, och därmed. Så den här är, man ser att det här är integrationsvariabeln. Och den här är integrand. Det är en.